Okay. Skal jeg lytte opp? Til pappa. Min pappa heter Jafarsson, og min pappa er 30 år. Pappa har svart hår og hvitbrun øyne. Pappas favorittmat är kyckling och kebab. Pappas favoritfärg är svart och blå. Ja, det är rätt det. Pappas hobby är korvboll eller basketboll så här. Ja. Pappas favoritprogram är filmserie. Hur vet du det då? Gästas. Pappa är bra på matte och vad är det, rita och att läsa och korvboll. Pappa tycker om att leka med mig och spela. Pappa skrattar då när jag skojar. Men med pappa är det roligast att han hjälper mig och skojar till mig. Pappa säger alltid åt mig: "Hej då, jag älskar dig." Jag vill säga åt pappa att jag älskar dig och du är den bästa pappan. Glad första 2017 önskar Jeff. Wow, tack så mycket. Jag älskar dig, baby.